det är ingen idé att ha ägg på den här. Nej, lugn. Jag får se mot banan in. Så. Vad fan, du kunde ha mål. Jaha, det är ju överkörd. Can you go like into deep territory? Spring då. Oh, ja, men vad fan, vart du överkörd? Vad fan tror du? Folk är ju superstur. Men lägg av. Sluta bråka. Sluta bråka. Vad säger de av oss? Alltså, ni två är ju framsäta här. Ni är ju fan tvillingar. Jag större bil än dig. Det är ju bättre run. Chatou. Snälla, kör på ettan. Kör på ettan. Snälla, gör det bara. Skutt, skutt! Oh, no. Så, synd. Tack. Nu mår jag bättre. Ja, ah, så det här blir ett push game, det är ju fett kul. Det är lite YOLO. Lite YOLO och sådär. Avsnittningen stannar. Ja. Jag har svingat in mellan här. Kablam, kablam. Var med på att folk, i alla fall jag brukar rusha den här pointen, så var med på att de kommer bäst ifrån. Gå fan och kolla där, det är det. Jag vet att Hastron har varit med. Ja, där kommer folk väster om. Jag visste det. Var med! Nära dig, skepparen! Kolla nord då! Uppe på tak. Kommer det till spräng, spräng ut. Ah. Oh fuck. Oh! Inne kommer det bara. Jag bara, vad fan, vi kan dö allihop. Nej, nej, nej. Under dig tog det huset. Sänk lite. Ja, försök ju vara. Fiende radio markerad. Heal på att komma bakom huset där. Så det måste vara något för mig. Blås, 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 blås. Ja. Ja. Ja, det blir drummag här, det blir drummag. Du hör norr va? De är norr. Ja, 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 jag hör dem. Jag springer härifrån. Brun är säkert nu, för nu heal där. Jag ser ingen, jag hör det bara. Tackar. Så det är en massa fyrkompounder norr om femma. Så är det en kille i hörnet där. Söder om dig, vem? Ja, precis, precis i hörnet. Ja, det tog
tagit fyra pers. De har en hub på så mycket som C349. Akta spring! Ja. Inshallah. Tokar, du kommer ha folk direkt. Jag har ögon på hubben, den är här inne. Jag har skjuten precis bakom dig, Tokar. Den är uppe på berget. Jag är inne i hubben. Inne i hubben, kom igen. Kom och plocka mig fram. Vi lyckas göra det, kanske vi får proxy block på honom. Du blöser ut, okej. Jag vet, det är så jävla litet magasin så jag börjar springa ut och försöka kniva de jävlarna. De är tre stycken och så kommer de försöka att bandagera, så in med granater och skit. Kapten, ska vi ta bredvid flank? Nej, det var du. Var det dina ben som... Åh, vad läskigt. Jag såg dem under buskarna. Åh! Kan vi få en ammo crate närmare? Någon jävla sätter sig för att drasta ur all mina jävla bilder. För jag tänkte bygga två hubs. Så jag tänkte bygga en hub där nu. Ja. Nu är all bild ur. Lägger du lite med ammo? Det är allting. Det är bara kort att köra. Självmordshall. Nej, du kan gräva han. Säkert att lyckas komma in och lägga en IT från den jävla hubben. Chilla lite, jag ska bara kniva. Ah shit! Jävla fotsi. Vad fick du eller inte där uppe? Han lever. Det var en placement gun på andra sidan här som skjuter rätt mot hitet. Han laddar. Nej men vad fan, alltså det här, jag orkar inte med det här. Ja, mitt i huvudet. Du sköt inte han, du sköt mig. Ja. Aj, fy fan. Jag hade siktat på han typ när jag kom upp. Grenade out. Ja, vad fan, du är ju medic för det här. Throw grenade a little further. Ja. Start digging, start digging, boys.
Take the hat, take the hat. Entrance, don't block entrance. You are hot miking. Thank you. Okay, do you see? Okay, do you see? Get in, get in. Yeah, I'm just gonna put down where's the fucking radio? Radio West. Kom. Den är nästan nere här nu, så ringer ni det sätt att se det. Ringer ni. Nej, jo, i. Alltid bra idé med i det. Ja, det är ju shit. Kom igen. Nu tror jag nog vi har grävt tillräckligt. Sluta gräv. Stopp digging. Sluta gräv, inte de där rören som man borrar ner. Jag bara, fan, jag är ju snabbt. De pushar sen. Can jump on it. Jag är med inte centrat. Fake, vilka connectar på det? Han har kallt en krok, det finns bara en krok. Är det... I don't have eyes, sorry. Big bushes anyway. Yes, I'm dead. Orkar inte riktigt lida den här. Nej, bara köra hur. Jag vet inte. Hang in there. Vem är Nick? Va? Vet du om vem Nick är, han skrev till mig förut? Nick är en rekokille. Han är svensk. Här. Jag ägnar den nästa gång. Oh. Han låter som under idé. That must be somewhere close. Yep, and MG is here. Jag på DC1, fast de stoppar oss. En på Brunes kropp. Har en hub 20 meter söder om mig. Bland träd. En sån dag när man inte riktigt orkar leda, men man bidrar med något. Det jävla köttar vi. Vad som helst. Jag tycker inte det är några problem, så länge man har en squad som vi håller väl för fan ihop ändå. Behöver inte sitta och diktera.
Det funkar ändå. Ja, nu kappar vi inte det. Fan, skriv på squad 5 att de kommer till kapp. Alltså vi kör ju över dem, vi kappar DC2 just nu. Vad fan gör de? De gör ju ingenting för fan. Alltså helt ärligt, vi har inte fått någon motstånd alls på DC2. Vi har fått en kille, han gick inte på. Fick den vi kan. Dock så kan vi skicka de GRK på oss nu. Tja tja. Jag kan säga här. Är det svårt? Oh. Ja. Jag ska ta upp en öster av Central DC. Behöver fylla på ammo. Cool. Det ligger fortfarande en ammo bag på det. En ammo bag random i 40 kvar. Ja, jag är tom på både ammo och granater och bandage. Så jag fyller på min ammo bag. You get him? E-mail. Medic, did you get him? Fuck, one more alive. One more. Ja, jag är så jävla redo, kom igen. Jag är så extremt redo. So I am so ready, you would not understand how ready I am.
You will not understand how weird it was when I got alert on left side, like when you get team kill, but Fredde said fucking beauty med din illa jävel. Jaha. Okej. Ajt, vi kör. Oh, vart är Fredde då? Norra sidan. Nej, du är på det här humöret idag, så du vill inte prata. Va? Vill du kunna lära dig? Ska vi träffas? Du går in där, eller går du från 0 till 100? 0 till 100 direkt. Jävligt dagligt. Kom in och... Det enda jag skriver i... Det enda jag skriver när jag matchar med någon vinner, det är DTF. Det är det. Ja. Alltså jag har så många SDs inte så. Ja, det är... Övre Kalix imorgon klockan 24.00. Imorgon. Ja, men 24.00. Det är 00.00. Ja, men det blir ju... Det blir ju fortfarande imorgon. Ja, men... Jag får ta upp det med fysiklärning. Hipfire Nate, alltså. Det ser jag då. Vi har inte så skitmånga på objektet. Ja, det är universitet i Luleå. I Kalix, ja. Ah. Nej, i Luleå. Mm-hmm. Jag har en gammal hockeykamrat som sitter där borta. Vad heter han då, Isak? Nej, Timmy Eklund heter han. Jag vet inte fan vad han studerar. Jo, han studerar någonting med typ såhär sportskit, tror jag. Jag tror seriöst att han vill bli en... Har han... Det är någonting med sport han gör, ja. Försök vara tyst, vi kör upp i backen så. Okej, förlåt. Alltså jag menar motorn. Ge mig den där. Ja, det, alltså vem är det som kör? Jag vill ha... Det är inte jag. Det är inte jag. Jag lovar. Alltså... Kolla på maten så ser man inte. Det är lite murar här eller? Ja, det... Han är rekryt, eller hur? Ja, det är jag också. Jag har inte koll där så lugnt. Gör sitt jobb. Ja, men förlåt då, för fan. Nu, åk upp här. Här blir bra. Och så tar vi vänster här och så siktar. Okej, okay. En rekryt guidar den andra rekryten. Det är som typ två övningskörare ute och kör. Precis. Och så här ser det bra ut. Så ja, och så... På tändningen och stänger av bilen. Fick parkera, snälla. Och så hoppar vi ut. Ja, nu sitter han och skiter i bilen. Fitta. Ja. Revir. Och här har vi värnat för att ha. Det här tycker jag är en jävligt bra placering faktiskt. Då kan jag tänka. Kapten rör inte med mig för suicide hab. Får vi en framskjuta med ammo-box också. Aj, fiende på hubben, fiende på hubben. Han är död. Jag sprang omkring med hubben redo att bli utsatt, så kommer det någon börja skjuta på mig. Bara så vi, jag revivar den som gav... Han missar varenda jävla skott, så det är nu. Så jag stod där helt i onödan, väntade 12 sekunder. Jag är här. Ja, jag ser det. Forskar vi i central DC1 nu? Ja. Ja, för ingen attackerar. Vi hade nästan DC2 för. Nu tar vi skott då. Nej, det var från österut. Mm, de försöker snipa oss. Flytta lek på kullen och kom ner hit och döda amerikanerna i bil. Yes, I will do that. I'm pretty much on my way right now. There was some extra sauce on that one.
Ja, bara om det är din som... Precis som du tänkte. Tre, fyra. Nej. Då kommer de ju ner där. Ja. Får jag inte... Nej, nu går jag in på jävlar. De är ju här. Enemies pushing in on the compound. Leader. Fick ändå några revives, säg inte va? Vad sa ju det? Stanna i den bara, stanna, vi kör inte.